Ja, det är helt fantastiskt att man har blivit drömstipendiat nu 2012. Jag trodde inte mina öron när ni ringde. Det hjälper oss oerhört mycket för att få hjälp med rekvisita och allt som kan kosta där omkring. Men det härligaste var ju när man fick se barnen och ungdomarnas jubel och se och höra deras jubel och deras ögon. Det är helt fantastiskt, går inte att beskriva. Dream Team startades för cirka 2 år sedan då det var en liten skara med ett gäng danstjejer då, som uppträdde även på Karlskogafesten. Det ryktet spreds väldigt snabbt och det var många som förfrågningar som gjordes att Dream Team växte till med att få mer upp barn och ungdomar som vill komma och dansa. Musikalen ska handla om musik och dans genom tiderna och det utspelar sig från 1900-talet fram tills nu. Det har ju blivit väldigt många som deltar i den här musikalen. Det är ju cirka 55 barn som är med i Dream Team. Och sen är det ju utöver och vuxna som är med och hjälper till runt omkring och även dansar och sjunger också. Drömmen är nu då att vi ska hinna bli klara nu till våren och göra flera uppsättningar än en. För att samla intäkter då, till världens barn. Jag satt en kväll och kollade internet för att försöka ta reda på olika stipendier. Och så hittade jag eran sida därav att jag läste de flesta som hade sökt redan. Och hade sina fantastiska drömmar. Då kände jag också att ja, nu har jag ypperlig chans att nå upp mina drömmar. Så jag skrev ihop en liten sida där för att göra en ansökan.